Detta filmavsnitt tillkom efter iakttagelsen av att vatten och människan kraftigt absorberar mikrovågor, det som framkommer i första delen av filmserien. Denna kraftiga upptagning av mikrovågor, vad kan det föra med sig? Det är vad den här delen handlar om. Solljus och mikrovågor är bägge elektromagnetiska vågrörelser. Det är frekvensen som skiljer dem åt. Ljuset kan människan uppfatta med synen. Huden reagerar på värmestrålning, det vill säga infrarött ljus. Och ultraviolett ljus påverkar vårt pigment. Vi har lärt oss att både IR och UV-ljus kan ge skador. Det synliga ljuset och värme är endast en liten del av det elektromagnetiska spektrat. Människan saknar sinnen som kan registrera frekvenser som är lägre eller högre. Det medför att hen inbillar sig att det som inte finns inte kan vara skadligt. Men det är helt fel. Hudcancer. Strålsäkerhetsmyndigheten konstaterar att hudcancer är den näst vanligaste cancerformen i Sverige, både för män och kvinnor. Det är den cancerform som ökar snabbast. De föreslår att skapa skuggiga miljöer på skolgårdar och förskolor, så kommer barn och ungdomar att skyddas från den starka solen, trots att både solljus och mikrovågor är elektromagnetiska vågrörelser, så nämns inte att mikrovågorna kan vara skadliga. Översta bilden visar märkelcellskarcinom. Det är en ny, snabbväxande form av livshotande hudtumör. Sahlgrenska universitetssjukhuset skriver i en rapport 2016. De senaste decennierna har vi sett en lavinartad ökning av antalet fall av hudcancer i Sverige. De tre viktigaste formerna av hudcancer är malignt melanom, skivepitelcancer och basalcellscancer. Dessa ökar med 5-6% per år. Dessa kurvor visar hur hudcancern ökat de senaste åren. Det visar förekomst för hela kroppen i svart kurva och enbart huvudet, den röda. Notera att ökningen sker snabbare i slutet av 1990-talet inom den blå ramen. Det var då 3G börjar byggas ut. Sköldkörteln. Det är inte bara huden som påverkas. Sköldkörteln har ett mycket utsatt läge för påverkan av strålning från mobiltelefonen, även om telefonen ligger på ett bord framför dig. Att den är utsatt beror på antennens placering i apparaten. Ofta är den primära antennen placerad i underkanten, där man brukar hålla handen. Och de sekundära antennerna, de som är avsedda för GPS, wifi och liknande, brukar placeras på ovansidan. Sköldkörteln har en mycket stor betydelse för hur vi mår. Den reglerar kroppens ämnesomsättning, hormonbalans som mängden kalcium. Kalcium är en viktig signalsubstans mellan våra celler. Och den ser också till att jonbalansen, det vill säga spänningsförhållandet, är rätt i och utanför kroppens celler. Här visas några symptom vid nedsatt funktion för sköldkörteln. Det kan vara hormonrubbningar, hjärtklappning, depression, koncentrationsproblem är vanligt och minnessvårigheter, dålig sömn och trötthet. Här visas statistik för åren 2005-2015, hämtad från Socialstyrelsens offentliga databas. Kurvorna visar olika symptom som alla kan härledas till en nedsatt funktion i sköldkörteln. De har alla en likartad utveckling. Låt oss bara se på det allvarligaste och mest skrämmande. Cancer. Cancer i sköldkörteln ökar. Kurvan visar antalet kvinnor per 100 000 i åldern 25-39 år som har fått cancerdiagnos i sköldkörteln under åren 1970-2014. Vattenmolekyler. Vattenmolekylen består av två väteatomer med en syratom emellan. Den påverkas av elektriska fält och fungerar som en elektrisk dipol, det vill säga en mottagarantenn. Ett elektriskt fält kan lätt ladda upp den. Den blir då polariserad. Ett yttre elektriskt fält gör att syratomen dras mot fältets positiva sida och väteatomerna mot dess negativa. Den vibrerar i takt med fältet. Rörelsen skapar friktionsvärme som värmer intilliggande molekyler. Det är denna egenskap hos vatten som mikrovågsugnen använder. Elfältet byter då polaritet med över 2 miljarder gånger per sekund. Det är detta fenomen som gör att mikrovågsugnen blir så effektiv i jämförelse med uppvärmning med en vanlig spis, då värmetransporten överförs traditionellt med konvektion. Vatten, människan och naturen. Vatten har samma fysikaliska egenskaper oavsett vad det förekommer. 60-75% av vår kropp är vatten och resten är dyr. Vattenånga i luft kallar vi för luftfuktighet. Molnen innehåller vatten, kanske mer än vad du tror. Tänk dig att det har regnat 1 millimeter på en yta som är 25 gånger 40 meter. Det har då kommit 1 ton vatten bara på den ytan. Du har sett att vatten absorberar mikrovågor mycket bra. Vatten finns i luften, i allt levande, i alla människor och djur. Eftersom vattnet i luften effektivt absorberar energin, vad händer då med klimatet? Sedan slutet av 1990-talet stiger den globala temperaturen allt snabbare. Är det endast växthusgaser som är orsaken till den globala temperaturökningen? Energi försvinner inte. Den kan endast omvandlas. Den trådlösa tekniken är praktisk och gör vår tillvaro enklare. Men till vilket pris? Våra sinnen uppfattar inte strålningen. Vi inbillar oss att den inte finns. Hur länge kan mänskligheten vänta på ett miljövänligt alternativ? Är vi barn som leker i sandlådan med rakblad? I nästa del av filmen, mobil